tänkte få krypa ner. Tjena. Ner imorgon kväll. Oj, vänta. Oh. Vem ska lägga sked med vem? Och så vidare. Hur fan. Tack för dig. Ja, nu är det lastning av förstklassigt hotell. Redo för avfärd. Fin med det. Hamma, hamma, kräme. Och min mål är mina barn. Som var mina veckor pengar. Jag köpte gudsligt alla drängar. Kulla mig ut i min röd. Du med mina drängar. Lundlösa den ger ni ej. Ni får våra betal för tusen. Om ni lägger under fem röd. Lompa stannar det så här. Högteknologisk gasturbinlagning. Det är lite mindre ström. Det är för mycket ström det här. Aha. Jag klarar inte av det. Arraskan. Kvart över två, Svart Hull Racing har landat, en av dem i alla fall. Thank you.
Så att det är en kritisk grej med när man tankar, va? Det är någon kran någonstans. Jag har inte hittat åt den. Är det en kran? Jag tror den ska vara stängd. Vart då? Är det en kran här på? Det är en kran. Ja, den och den. Och den är rätt bra. Den. Ja, det är mycket saker på den här. Den här kran då, Anders. Den här. Är det den? Den går ju till tanken. Ja, men du tror att den då. Nu! Nu kommer han gå. Ser du vad fort han går? Nu kommer han gå fort utan helvete. Nu har vi hittat hemligheten med den magiska. Att det blir mer luftmotstånd när den är neråt. Det är frågan om man ska ha en baken då. Ja, det kanske kan variera då. Jämna ut sig lite. Fartställning, då vrider man om han. Nu är det rejstankat och klart. Det är bra värme! Ja!
Kuk-Ola. Här ska jag hamna, ska Pelle få se det här. Åh, Ola var drucken på höger hon. Han är så full. Kolla, han rör sig inte ens när jag petar på honom. Åh, fan full han är. Ska du höra på lite aftonlands, Anders? Nej, men. Film. God morgon, Olle. Hej. Hej. Vill du bjuda på en M150? Oj. Och vad kommer det, vad är det för någonting då? Det är väl, det är en dryck som man blir jätte pigg på. Oj. Oj. Är det som står på Bosses bil också? Ja, det är det. Åh, oh, fan. Det är kanske han som har uppfunnit den där dricka. Han kanske tankar med det där. Det var därför det gick så dåligt igår. Åh, oh, vad pigg jag blev nu, känner jag. Oj. Ja, fin. Redo för en fin dag, redo för en ny dags racing. Ja, nu blir det 300. Idag blir det 300. Det känner jag. Ja, på mig. Vad fan, 159 i snitt hade du? Ja, jag släppte av en gång och sen satt upp. Ja, fy fan. Han bröskar ju tjejsen, men så fort jag började på varv. Ja, och en målport på torsdag 6 kilometer och det är medelfart på 196 kilometer. Thank you.
saligheterna. Jaha Anders, vad har du att säga till ditt försvar? Fy fan, det var så jävla tråkigt att jag håller på 3 år för det där. Ja, det var inte. Ja, det var ganska kul. Var det bättre än avsugning? Va? Nej, det var inget. Ja, det tar längre tid i alla fall. Ja, visst. Håll inte på skryt. Fy fan. Ja, var inte det skönt? Ja, men oj, oj, oj. Det är jävligt bra. Snart ska Olle åka. Ja, inte då? På. Ja, kanske en 20 minuter. Ja, jävlar. Som har fått en sån där otäckning i mun. Kört 171 på 2 cylindrar. Ja just, men vad hade du i topphastighet då? 171, det är det enda jag säger. Jag säger det högsta direkt. Vi måste snoppa lite grann. Har du snopp? Skulle du ha vink? Vadå, skulle du stå och slipa? Vi skulle snoppa cigarren. Vad gör du? Vad fan har du hittat? Vinkelslipen! Vinkelslipen i droppen! Vi gör det, vi tar vinkelslipen. Ja, där. Nej, fy fan. Nej, vi tar ut då. Ja, det är fan gott det. Så inte helt så såg det ut. Det är en tältpinne de har. Ta vinkelslipen. Har du vunnit då? Vänta. Jag håller i här. Jag Vilken succé! Riktiga man då. Vad fan? Vilken sida ska du börja på? Vad kostar den där jävla 2000? Ta en stund där. Vad fan har ni hittat den där? Slut på det roliga.
Stackmora. Ja, nej, inte här. Den är också i baracken. Det far vi, Olof. Ja, vet. Hurra! Vem kör då? Ja, det är fan. Det är lugnt. Det är ju jag som kör. Skäggig gubbe. Vem är det som kör egentligen? Skickgubbe. Skickgubbe.